Du vet att jag kommer motarbeta i en podd. Ja, det gjorde bra. Jag kommer säga emot. Jaha. Okej. Det beror på att jag aldrig snurr emot så här. Jag kommer sätta i dåligt ljus. Det tror jag typ en over 90. Du vet att du är den med sämst liksom kreativitet i... Kreativitet? Vet du, som de ger minst förtroende för liksom ändå. Du är med på att du ska underhöra folk. Men lyssna på för det som var vi undervisade. Då drar vi igång avsnitt 29 av Hipspodden med mig, Johan Karlsson. Marcus Pontusson. Och Niklas Andersson. Ja, var börjar vi? Jag satt mest och väntade på att du skulle komma med en sån här kommentar efter Niklas Andersson. Ja, och det blev dagens kommentar att, ja, hur fan kickar man igång det här med så gott humör man kan? Nej, jag var skitbra humör. Alltså, 2 timmar i natt typ. Annars är det så att Hips U, the kings of comebacks. Ja, men... det får vi faktiskt glädja oss åt. Det får vi glädja oss åt. Satt folk som sa det på läktaren, jag och Elias Hallström, den är ju... Vad gör ni då? Gör ni 9-5? Eller 9-6? 9-6 gör vi typ, när det är mindre än 5 minuter kvar. Ja, och då säger vi... Kanske alltså, eller 5-9, eller 6-9. 6-9, ja. Då kanske blir det en klassisk hipsvändning, sa vi. Och så bort man där. Uh-huh. Det var kul att se. Ja, det var gött. Vi vann ju det mot Dottvik i början. Vi låg med 5-0 och vann med... 6-7 eller vi. Vänd mot Arvika förra omgången. Vänd nästan mot Grumsen match. Nej, men det är väl så. Det är ett ungt gäng. Får man momentum så är det ju som att då äger man ju världen. Liksom, det finns ju liksom inga hinder. Vi bara kör på liksom. Ja, så är det. Men sen, det jag mest överraskade i den matchen. Det var ju när vi gör 10-9 med 30 sekunder kvar. Och det tar du på rakt på tid. Ja. Och sätter ner typ 2 backer som... Eller 2 forwards som backer. Och så jag ser inte att det är tomt mål. För det är som... Det kollar inte ens på. Liksom, ingen tar ut målet innan det var en teckning. Filip Nilsson vinner teckningen fram till Jon. Och jag bara skriker. Ner i hörn! Ner i hörn! Jag skjuter. Jag bara, vad fan? Och så ser jag inte den målet. Alltså. Så den var gött. Ja, jag var rättvis seger tycker jag. Det var mycket bättre än Sunda i 2 perioder. Sen så har ni en väldigt stor dipp där i första 10 minuter. Jo, men ni är bättre i slutet på varje period också. Det märks så jävla tydligt vilka det som kommer att orka. Ja, absolut. Så du sa det. Nej, det var det. Ja, ju firman, The Firm, som har ju en bra dag med 9 av 9. Vi har 5 då. Så det men fick ni inte stopp på? Nej. Det är ändå men alltså, jag under... jobbigt att spela i andra femma i Sunda då. Ja, det var ju en som sköt mycket i alla fall. Ja, han sköt med det. Nej, men jag tycker alltså första andra dagen, det är ganska nöjd med liksom hur vi, ja men alltså de gör ju ett mål, men liksom, men sen det är framförallt första 10-12 i trade som de, som vi hamnar lite högt, de får liksom mer ytor att spela på och då smäller det liksom. Ja. Intressant att det finns en hipskoppling till all tre. Spets har gjort en säsong här, Svanberg är ju från Hagfors, han spelar han typ såhär 10-11 år, så han är hipsen moderklubb. Och Norell var ju nära och kom deras inför år. Men det föll ju på olika saker. Ja. Det föll på olika saker. Ja, en tuva. Vad är en tuva? Fotboll. Jaha. Ja. Annars så intressant omgång i division 3. Inför omgången så var det 5 lag som stod på 9 poäng. Var det 5 lag som stod på 12? Nej, 4 som stod på 12. Ja. Och då var Arvika led mot Edelväg, så det kunde ha varit... Det kunde ha varit 5 lag på 12 poäng. Ja, precis. Vi har ett lag där framför på 13 poäng också. Ja. Och sen är det lite hoppa upp till Nordmarken, va? Ja, Nordmarken 18, Edelbäck 21, om inte jag missminner mig. Yes. Ja, men det är tight. Men det är kul liksom. Det känns som det är bra go i gruppen. Ja. Så vi hoppar till våra mars för den andra vårtekan. Jag tycker vi skjuter på ett lite fel här. Ja, det blir ju förlust mot Suran för fan, den där mister då. 7-4. Men alltså på något sätt så... Sura var bra på att straffas. Både med sina kontringer och även när vi liksom hamnar lite för mycket i att det blir lite för långa avstånd i offensiv zon.
att de som var bra på att bryta pass, vi kom inte liksom, vi fick in till backcheckingen, de fick byter och spel på Schluge gjorde något gött pass. Det känns ju som att det är, alltså, det är en matchbild de älskar. Ja. Alltså verkligen säga, åh, vi har fått dem dit vi vill. Det var bara för att vi stod och spelade runt det, vi hade ballen i stort sett hela tiden, eller väldigt mycket i alla fall. Ja. Stod och spelade runt det, kom in till en farlig läge, tappade ballen, det fick konter. Och så var det hela matchen, det blir liksom ingen skillnad, det är älskar. Ja. Nu såg jag stod mig just nu. Västerås är inte en lag som går upp och sätter så mycket press. De stod ju ganska... De stod ju ganska... Liksom, ja, relativt lågt. Liksom, ja. Tillberga står extremt lågt. Mm. Köping har jag varit brukt och stått ganska lågt. Sala såg inte jag. Sala faller ju enligt hörsägen nu lägre och lägre. Ja. Varje match och period. Och Sura... Och var det ganska vanlig växelpress. Men det var första matchen de spelade också. Ja. Och Sura stod i den här matchen ganska lågt. Mm. Västmanland. Det är fem lag från Västmanland. Ja, stämmer fan. Alltså det är ingen liksom som vågar sätta en vidare press. Liksom ingen som tar en offensivt försvarsspel. Om det är så. Ska vi börja döpa poddarna? För i så fall kommer den här podden heta Tråkiga jävla Västmanland. Nej, men jag bara en sak som bara slår mig nu. Liksom. Ja, men det stämmer ju. Det är ju i och med att all fem är från samma distrikt. Ja, det är faktiskt en rolig... Eller intressant. Intressant. Ja, rolig har jag absolut inte. Det är så. Nej, vad fan, det funkar väl för det. Det har väl det spelmaterialet, det får man i klandra för, tycker jag. Mm. Lätt att byta klubb också i Västmanland. Så. Ja, det är ju. Liksom, det är inga problem att... Nej, jag kan det. Ora runt om du kan spela exakt vilken lag. Ja, spela i 15 år, eller hur? Sen ska vi inte på något påstå att all lag eller förändring... Jo! Eller att vi har gått på att köra såhär Örebros juniormammanpress, liksom. Nej, vi står ju inte där glömt med våra försvarsspel. Det tycker ju inte jag till det. Så att... Så som det är verkligen, men det är alltså uttalat står väldigt långt. Speciellt som Sura nu, det liksom vill ju absolut inte gå på. Det ställer som en tapp på mitt plan. Och så ligger det bara för att konta. Mm. Och det funkar ju, det gör det. Mot ung, orutinerad juniorjävlar som vi är. Men jag hörde, du pratade om att du tyckte det var svårt att få liksom fart i spelet. Liksom, ja, men det blir svårt när du har ett lag som vill dra ner det. Mm. Hela tiden. Och så, som du vet, man blir så straff. Så som vi blir så himla straffade av dem hela tiden. Mm. Då blir man rädd för att slå passningen på obekväm yta. Man är rädd för att ta initiativ. Då blir det att man spelar runt dem. Och till slut spelar man så säkert så att man spelar farligt till slut. Jag förstår du lite hur jag menar det? Och dessutom när du spelar så skapar du aldrig några bra läge heller. Mm. Nej, det vi misslyckas med nu, som vi lyckats med tidigare, vi har ju mött Köping och fått hår på dem. Mm. Men då kom vi in i boxen från sidan. Vi fick spela ner bollen på ena kanten. Vi säkrade bra med en libero. Så kom vi in från andra hållet. Eller vi kom från mål och upp i slottet. Hitta in och straffa dem där. Så att de var tvungna att trycka ihop sin box. För då kunde vi spela och få lite mer yta utanför dem sen. När de blev lite oroliga och klev in. Och då kunde vi även kasta in och bolla på kassen på chans. Och så att vi var mycket duktigare på att utnyttja och på att variera. När vi mötte Köping, och det är väl det jag tycker att vi saknar nu, att vi blir så jävla statiska. Och till slut så är det som Mackan säger, att vi blir rastlösa, så slår vi någon naiv jävla diagonalare som de bryter och lätt som helst, och så är det kontring. Och sen liksom, vi kom upp där till 4-2, men det som direkt kom i 4-3, och sen 4-4 också, för att om vi kunde få liksom haft en ledning ett tag, då är de ändå, någonstans blir de ändå tvungna på liksom och kom lite och stå upp lite mer liksom. Men vi fick aldrig liksom den. Men det är ju 4-4, så har vi en riktig jävla 120% läge direkt efter då. Ja, nej, ett vet jag som är kolossalt upp ett mål för 2 meter. Och så är det Inte som är väldigt bra chans. Hedlund är den jag menar. Ja, så här, har vi Inte om det är från Fallberg. Direkt efter ungefär. Och jag menar, gör vi 5-4 där. Den perioden som jag går in i sen. Mm. Det är ju 5-4 på oss inför trade. Det är jobbigt, sån här riktigt så här typiskt. Ja, det är jobbigt psykiskt. Mm. Så var det med 2 matcher nu. Det är jobbigt psykiskt. Det är inte att det bara är att vi är så himla dåliga på att spela. För jag ser oss som ett bättre lag än Sura. Mm. Jag tror att många. För om man kollar individuellt till varje spelare. Mm. Men vi är inte skickliga nog på att utnyttja det. Nej, exakt. Det är det jag menar. Och så det tror jag är, men det är mycket psykiskt just nu. Och sen så tror jag även att... Vi mötte ju Lillon där i förra matchen, så vi mötte den, vi skulle ha mött den för några veckor sedan.
Ja, precis. Vi mötte Lillund alldeles för sent när de har kommit igång. Ja. För Lillund är ett bra lag. Mm. Och de är ju lockade under. Ja, de fick ju stryk med 7-4. Mm. Mm. Men man ska inte hänga sig i julgranar för att man får stryk 2 innebandy matcher. Nej, nej. Alltså, absolut inte. Ska vi ha lite perspektiv på att ha koll för i fjol och för och så, och för ja, det liksom, så är det ju. Ja, jag menar fan, vi ligger på över halvan. Vi har som målsättning att komma 6 och vi ligger på målsättning och klar kontrakt. Det är den målsättningen vi har. Ja, nej, målsättningen jag har. Ja, precis. Det beror nog på hur man frågar, men ja, vi ser oss som ett mittenlag, och då ska man inte kräva någonting mer än att ligga på den sjätte platsen. Jag kommer inte att gråta blod så länge vi ligger över. Alltså så länge vi ligger i mitten. Nej. Alltså, och sen liksom man ser på den där var det Hips gjort sin bästa säsong, då kom vi ju 4. Mm. Och liksom, och då pratar vi om ett lag som innehöll alltså väldigt namnstark spelare liksom, mm, som hade spelat ihop i flera år också, så att liksom, och vi ligger 5 nu, så att 6. Jag tror också att någonstans så ser ju både folk i och runt och utanför laget den här möjligheten att nypa en topp 4 placering, men en möjlighet att nypa en topp 4 placering innebär ju inte att man ska slå varenda lag utanför topp 4, varenda match utan att dippa det överhuvudtaget. Det finns en chans att vi lyckas hamna topp 4 i tabellen. Det finns också en möjlighet att vi kommer 7 eller 8, men som sagt, det absolut viktigaste är att spela stabilt och spela sig från botten, och sen får man se vad det leder till. Men vi kan inte mentalt ta det steget innan vi har säkrat något kontrakt och känner att vi är trygga i division 1. Nej, för det är farligt. Utan det måste få växa fram när vi har säkra kontrakt och när vi är trygga nog och bra nog i spelet vi har. Nej. För just nu så presterar vi ju inte över så långa perioder i sträck så att vi lyckas straffa andra lag och vinner de här. Eller i alla fall inte vinner så många av de 50-50 matcherna att vi kommer komma topp 4. Utan vi måste höja oss ordentligt. Just nu är vi ett mittenlag. Och det är därifrån vi får jobba. Det betyder att mot alla lag så måste vi prestera max för att ta poäng. Nej, jag tycker det känns som det finns tre grupper i serien. Du har en liten grupp i toppen med Arvika och Västerås. Mm. Och så har du en liten grupp i botten med Kumla och Åmål som ändå liksom har haft smart kämpigt. Sen har du en 8-lagsgrupp i mitten. Ja, men ungefär. Liksom. Ah. Det känns som att all de lagarna har chans att gå till playoff. Och inget lag är riktigt så här nedflyttningskandidat. Alltså såklart heller liksom. Ja, jag köper. Nej, för jag menar, vi har ju 4 poäng upp till playoff och vi har 3 poäng ner till nedflyttning. Ja, exakt. Det är tajt. Så är det. Vi kan väl gå och koll omgången i stort då. Kumla, Köping, vi är 2-6. Vi tippen 2. Kaboom. Arvika, Västerås, vi är 7-7. Efter en timmes överläggning i förra podden så kom vi fram till att det skulle bli kryss. Kaboom. Sala, Sjösta, vi är 5-5. Där tippar vi ju en etta. Mm. Hibs sura 4-7, så det tippar ju en tvåa. Bra tippat, Macka. Inget kaboom nu, eller? No kaboom. Och Lilla Lockerud, det trodde vi på kryss, va? Eller nej, nej, jag sa tvåa. Etta. Ja, etta menar du. Jag sa etta. Och sen var det så här, att tillbära Åmål, vi får se. Vi får komma med den här tippen. De ska spela 28 februari istället. Men det är bra att vara ute i god tid. Bara tryck på en sån här hängmars. Ja. Det styr sånt och svinner. Det är faktiskt... Ja, för oss, ja. För dem är det underbart att ha den kvar. Ja, där. Fast samtidigt, de offrar ju sin enda spellediga helg på våren. Så, alltså, det är ändå skönt att nämna. Varför blir det här ändå? Känner jag de där två klubbarna så kommer de där spelarna ta sig någon ledig helg ändå. Så kan det vara. Nej, men de flyttar nu till IFF-helgen där i februari. Jag var ju att säga Finnkamps-helgen, fast det är ju inte. Det är bara Finnkamp för U19. Var det från den här helgen nu alltså? Mm. Det var bandypremiär eller någonting. Winter Classic kanske. Nästa omgång då, den startar redan på onsdag. Sjösta Arvika. Sjösta cashar in lite pengar. Ja, det är det. Jag säger en 2. Jag håller med. Niklas instämmer till. Ja. Sura Tillberga. Som är på fredag kväll, ska vi säga. Åh, oh, vem vill ha den? Nej, men det ska vara sura segern då. 0-0. 0-0. Etta säger jag i alla fall. Ja, men det är ju väl jag i alla fall. Dock så tror jag är väldigt tajt. Nu möter Sura ett lag som inte vill ha den. Tråkig match. Ja, Adan åker jag fan inte betala den. Tråkiga jävla Västmanland. Den ska jag ha betalt för att åka på. Då fortsätter vi då. Köping, Sala.
Den har också varit, Sara verkar vara lite så här halv nedgång, eller inte nedgång, men det är farmtapp ju inte riktigt. Men Köping har farmtapp ja. På slutet. Ett alltså. Ja. Men den är också på fredag. Också riktigt tråkiga lag, tråkig match, tråkigt distrikt. Ja, Sala var inte tråkig, det kan du inte säga. Ja, fast det var inte sura heller egentligen om du ser jo. Så. Jo. Nej. Och spel mot, jo. Ja, men jämfört med Sala. Ja, Sala har lite mer. Nej, men nu pratar jag mer ur publikperspektiv. Ja, det är jag. Tycker du Sala är rolig att kolla på jämfört med sura? Ja. Absolut, själva spelar jag. Så han flyger iväg ju upp till hela sura, så det är klart. Hela var flyglat, förresten. Det är kul, det har stundit jag var flyga på länge. Jag tror inte han filmade. Vi kommer kunna avsluta den här säsongen med en topp 5-lista på filmare i Division 1. Ja, men jag vet inte om han filmade, men jag tror inte han har en video. Han har ingen satt emot. Nej, jag tror inte. Sista match på fredag. IBK Lockeryd Mariestad, Hagfors IBS. Vinner vi. Eller som man säger i Lockerydspodden, matchen alla pratar om. Halla Viking, vi vinner det. Enkelt. 9-2-9. Okej. Ny taktik här. Men vad fan, vi vinner. Vi vinner. Ja, det gör vi. Fast det kommer inte vara så enkelt som vi sa nyss. Nej, det kommer bli 3-9. Vi drar ifrån i andra. Ja, det blir en tight match, men jag fan, jag tror vi har en bra känsla. Ja. 2. Ja. Sen går vi på lördagens enda match, Åmål Lillån. Jag daskar in med en 2. Modigt. Daskar du inte alltså. Daskar in. Ja. Ja, ni säger inte emot. Västerås Kumla blir en 1 på söndag klockan 12. Ja. Fräscht matchtid bara. Etta på den. Annars, då, vad säger vi om helgen? Mungfors IBK damer. Tredje raka vinsten. Vann i sadden mot serie 2an Täby. Det var starkt. Ja. Det är, alltså, jag, är imponerad. Jag har inte tänkt på det överhuvudtaget. Jag var så imponerad. De har tagit tre raka seger. Det är ju imponerande, måste jag ändå säga. Ja, det är coolt. Men de ligger ändå 10. Ja, men de hade ju typ inget poäng. Ja, du har 1 poäng idag, typ. De har 2 poäng idag. De har 10. Ja, det gäller att rida vidare på den här formtoppen med andra ord. Uh-huh. Sen HF fick ju stryk mot Hammarby Bayern. Intressant egentligen grej där med Mungfors. Friman drog på sig ett M3 för det här med U-laget, va? Mm. Om han... Eller Läschers Division 4-laget. Nej, han blir inte av sig som leder. Kan jag aldrig tro. Nej, men lyssna här nu. Om han skulle bli avstängd, alltså, ja, säg, ja, du får inte vara med inom innebandy i en mån, då blir han avstängd som leder. Jag hörde med Sandström om det där. Ja, men de måste ju... Får han en avstängning som spelar, då blir jag även som leder. Men de måste ju få från innebandy liksom. Alltså, ja, men det är det matchstraff 3 är. Du blir ju utredd och sen får du ett straff. Ja. Sen är ju frågan... Alltså, vart går gränsen mellan Värmlands, alltså jurisdiction? Ja, hur mycket, från mycket jag har att säga till. Ja, från den svenska serien. Ja. Så ska vi köpa Värmlands duktig tidigare? Sandström i alla fall så var det så. Ja. Det ska jag väl... Värmland brukar lägga ut, så vi kan se om det kommer ut. Ja, det behöver vi inte komma ut. Sen... Kastade om och fick stryk. Nu var det väl ändå en match där de inte ska ta poängen då. Jag vill inte ha budgeterat till det. Nej. Poängen direkt. Sjunar blev i alla fall. Ja. De var inte bra. Det, men... Någon som såg höjdpunkterna eller? Nej. Okej. Såg du? Ja, jag såg lite grann. Karlstad här och på första plumpen. Ja. Otippat faktiskt. Ja, det blir förlusten mot Vitu. Men samtidigt som bra resonemang av hur vi var i tidningen. Liksom, att det var någon gång kommer en dipp. Liksom. Det är väl... Nej, det är så man uttalar det alltså. Säg igen. Hur vi var i. Jag känner så här, så jävla ointressant egentligen på ett plan att de förlorar. För de kommer kliva rakt till den där serien då på det sättet de själva vill. Det visar bara att det är lite mänskligt. Det är bra om de förlorar matcher, för det innebär att de tränar hårt och att de inte formtoppar nu under säsongen. Absolut. Så bra jobbat hur vi var än så länge, säger jag. Eller framförallt nu, att förlora en match mot ett bra lag och inte ha formtoppat. Mycket bra. Simon Sjögren fortsätter producera. Bidrar med viktig mål. Alltså kommer behövas längre fram. Absolut. Men kör de en sociala medier-drive i Karlstad eller? Hallå? Jävligt mycket på Twitter nu med...
Nej. Slapcam och grejer. Slapcam? Jo, det såg jag. Det var ju Wine då. Ja, men det ligger säkert på Twitter också. Och CD-gren för själv släpp. Ja, ett par stycken till också. Ja, ja. Tänk att de har någon speciell drive de kör Karlstad för att jaga lite extra uppmärksamhet. Och jag vet. Drag runt lag. Kanske. Varför har skoan slut med Vivel med? Vad vi kom in på här med... Det kan ju fråga. De har ändrat. Har det? Ja, vi vill kvar. Gud, den är hård. Den är hård. Nej, men det var ju bra fråga. Ja, för att jag inte sitter på skitlängd. Jag tror att efter derbyt så har jag inte sittat med. Det tycker jag är dåligt. Vad fan? Vill det inget mer? Nej. Gör som... Har du gett det? Vill det inget mer? Ni måste ju vara som Simon Larsson. Alltid kommer det ett vinst. Då är det hashtag hips i alltså. Jag får ju hoppas att din skoa går tillbaka till hashtaggen det hade i fjol. Vi ska tillbaka. Det var jobbigt liksom. Men apropå skoa, 10-5 sist. Mot Fagerhult. Ja. Något att säga om den eller? Han var inte nöjd i roll för tiden. Han tyckte om att det blev alldeles mycket enkelmål. Ja, det såg jag. Men alltså smart av uttalande. Han skulle, de skulle hålla allt internt och det var ju bra liksom. En rekordman där också. Ja, Coop. Ja, det då. Har han matcher? Ja, han mäts också matcher. Precis som Walter. Han firade detta genom en protest mot domslut sista minuten. Jag kom med i protokollet. Walter gjorde mål i alla fall. Ja, vad fan hände där? Ja, utifrån. Ja. Gött att ha backar som kan lasta. Jag sa det till en pappa. Ja. Idag skjuter du fan på allt. Så klev han in och hängde upp. Men det är som man liksom kan... De som ser Walter nu eller har sett Walter liksom senare så kan man ju tro. Alltså, när han var yngre. Alltså, när han var... Makalös bra skott. Alltså, ruggigt bra skott. Alltså. Jag kommer att höra när man satt på fredagkväll. Där har 9 och koll på Hibs. Och det spelade trean. Vad fan det var då. Ja, nu är det tvåan. Mm. Hibs och Walter alltid kliva på mittlinje och landslagsskott. Mm. Mål. Många gånger. Mm, stämmer. Division 2 hade uppehållit. Jag tror vi drog vilka matcher som var intressant. Men det att de spelar ju helgen som kommer nu. Jag tror vi drog det förra podden. Mm. Så lyssna på avsnitt 28 för ni vilka matcher som är bra i tvåan och se. Vad annars som tycker det har hänt som är intressant under helgen? Jag har också haft lite uppehåll nu. Ja. Eller Karlskoga Kumla har spelat en fredagsmatch här, men som alltså slutade 3-3. Men så mycket intressant för serien för vår del var inte det. Nej. Vi kan ju ta lite ett hips svep ut i landet kanske. Det kan vi göra. Vi kan ju säga så mycket som att Daniel Hed spelar ju i Ersjö som bekant. Ja, men jag vet inte, jag tänker först innan. Spelar Gustav Arvidsson back eller forward? Han är forward va? Gustav Arvidsson? Ja, i Arvika. Han är vänster forward. Nej, han spelar en del center. Mm. Han är center mellan Berntsson och Kicken. Och Kicken. Ja, okej. Okay. Jag behöver bara veta. Va? Ja, men jag känner han gjort så jävla mycket poäng och jag känner att om han var bak så har han ju fått en jävla explosion alltså. Peta på frisen. Men snälla Pontus. Ja, men vadå? Men vad är det nu då? Har han ju spelat bak förut? När då? Är det bara när jag har fått fram det? Ja. Ja, okej. Okay. Sorry. I alla fall, Daniel Hed spelar i RK AIK. De tycker på rätt bra, ligger tvåa i Division 1 Östra Svealand bakom Visby. Har 20 poäng. De ligger tvåa och har plus 2 i målskillnad. För grund av att jag åkte i Visby och fick styr med 27-2. Ja. Hade jag rätt på resultatet då? Nej, det var någon annan i sånt. Ed har varit med och spelat alla matcher. Och har gjort... Nej, han har visst 2 matcher. Han har gjort 8 poäng på 8 matcher. Så det är ändå helt okej. Alltså, Daniel är ingen så här... Notorisk målskytt. Nej, exakt. Eller poängman. Så de... Nej, men det går bra. De ligger ju på en klar playoff-plats. Hela 3 poäng ner till 5. Klart. Sen har vi ju Emil Johansson som för tillfället spelar i Division 1 Norrland. Har tagit inte riktigt plats i Granås SSL-trupp. Eller han är med och tränar men inte matchtruppen. De spelar ju match mot Hudik Björkberg. Med Jacke Jonsson bland annat. Fick stryka i sadden 8-7. Hur går det för Jonsson? Jacke, vi kan ju kolla hur det går för Jacke. Hur går det? Hur går det för Emil för det först? Jacke gjorde för oss assist i avgörandet. Självklart gjorde han assist i avgörandet. Jakob Jonsson har gjort 21 poäng på 8 matcher. 8 plus 13, rimligt.
Emil gjorde inget poäng i den här matchen. Gjorde han faktiskt inte. Bra samtal. Han brände även en straff för en vecka sedan i sadden. Knäckte inte. Hips-syndromet. Ja, det kan vara så. Han har gjort 8 poäng på 6 matcher. Jag har faktiskt hett en straffskytt i A-laget. Rasmus Sandström gjorde ett mål på straff i HJ. Det var ju första straffmålet. Hibs A, U, JAS, HJ, USM gjort den här säsongen. Musse är klar. Han är klar. Han åker med A-laget redan på fredag ner till. Ja, det ska vi dra sen också, för det är ju på gång. Ja. Sen, men den hipster det går allra bäst för, och det är inte bara för att han spelar i högsta serien, men det är ju Rickard Eriksson. Visserligen ingen VM-trupp, men han just... Men det är inte någon annan hipspelare heller med, så det är ingen fara. Han går riktigt bra. Han är ju första center i Varberg och gör sin riktigt bra med poäng. Så han får ju vara riktigt nöjd med säsongstarten. Sen har han säkert jättemissnöjd att komma i VM, men 21 poäng på 12 matcher är ju bra, Rickard. Alltså han är ju en... Tvåvägs. Ja, han är ju tvåvägscenter liksom. Så att, Hur mycket använder de center i Varberg nu? Nej, men nu kör de väl 2-1-2, va? Helt och hållet? Ja, för det var inte det. De gick väl tillbaka och spelade med traditionellt kontra i fjol och kör 1-2-2. Så att... Nej, och sen våra andra representant i SSL, ja, med tanke på att Emil inte är andra, tredje, vi har ju Västlund också på. Är ju Jesper. De fick ju stryk, de ledde mot Pixbo. Men tappade ju. Jesper gjorde en assist. Slutresultat där. Vad hör? Vad blev slutresultat, sa vi? De släppte in 11 mål faktiskt. Jag kunde inte ha hur många de gjorde. Första femman där hade ni en rolig... Ja, just det. Det gick väl 9... Eller, första femman gjorde 3 eller 4 framåt, släppt 9 bakåt. Ja, 4-9. Alltså, Samuelsson. Ja. Andra spelat 2-2 eller någonting. Mm, exakt. Det var inte dåligt. Jo, det var dåligt. Ja, jo, det kan man ju så säga. Åh, skit. Men en hipsare som dock är riktigt glad är ju, eller vad hipsare är ju, Västlund. De var ju vann ju, Kajs vann ju mot Mullsjö i sadden. Viktigt. Mycket viktigt. Ja. Så det här var ju brutalt viktigt. Och vem avgör i sadden då? Har ni koll på det? Erik Västlund antar jag. Yes. Skräll. Han är en massa. Han ska vara ju spel alltid när det är sån där situationer. Så kan han ju spel kom nonstop. Då har vi ju i slutet. Han är dock utvisad när de kvitterar i slutet av Mullsjöman. Ja, han vill ju ha ett avgör. Men du, den här är ganska intressant. Västlund avgör ju 1.39 in i sadden. Mm. 19.23 in i tredje så får Jimmy Pettersson en tvåa förslag. 20.00 in i tredje så får Jimmy Pettersson en utvisning igen. För felaktigt beträdande av spelplanen. Han har gått in för tidigt där. Han får väl inte beträda spelplan när det är sadden? Jo, men det är ändå paus. Ja, eller? Det, måste det kanske inte räknas som paus när det är avbrott. Det måste det vara så. Ja, så han har gått till båsen förmodligen. Ja. Och så har domar av. Ja, och det är ju den. Det är hans andra toa som har tickat igång när Västlund avgör. Aj. De var inte nöjd. Nej. Vilken miss. Men de vet vad det är. Ja. Mm. Sitt det still. Har man ingen koll på det. Men du började på det 2 nu, Pontusson. Ja, jag har 2 stycken. Ja, just det. En per match nu. Nej. Har du inte det? En per match. Någon sista match då? Nej. Uh-huh. En mot omål, så hade jag inte haft dem mer. Ja, du hade inte Lillån. Nej, det stämmer. Då skulle du inte sätta mig i dåliga dagar här. Ja, nej, men det var lite hips-svep. Annars kan vi nämna att Fröta Hipsan är vem som spelar i Kajs Moras U-lag. Panky. Henrik Augustsson ligger på goa 16+0. Men det måste man måste gilla det. Ja. Det är ju till och med värre än Björn. Ja, jag fattar inte hur man inte tycker att få nött sneak ass. Få nött sneak ass. Eller en retur. Ja. Nej, men USM är det dags för det här igen. Vi ska ju till Mullsjö med våra 98 och 99. På fredag åker vi, tänker jag säga, men det stämmer ju. Det är en halv sanning där. Nej, fast det är sanning. De åker på fredag. Jo, men vi. Jag tänker bli. Nej, du. Vi har ju A-lagsmatch på fredagen. Så vi är ju några ledare och sådär som ska ner och kriga för färgerna redan på fredagen. Ja. Så det här blir kul. Det blir ju ett härligt ett äventyr. Vi åker ner till Mullsjö helt utan press. Ingen förväntning liksom. Vi är ju
jag tror att de flesta lag kommer att inte, kommer att underskattas liksom. Ja, så definitivt. Mundan har ju några riktigt toppspelare. Fagerud och Habo har ännu fler toppspelare. Karlstad kommer dit med ett helt gäng som har spelat Division 1. Mm. Jönköping har brutala framgångar på en år sedan och de senaste åren. Och bra självförtroende mot Hagfors. Ja. Ja just det. Det blir så här både jag och Sam i fjol. Mm, i SM-kvartsfinalen i Bägg. Ja. Svajt. Men vilka spelare som ändå kommer att betyda lite extra för Hips då, Niklas? För att vi ska kunna göra ett bra SM, eller bra regionsutspel. Alla självklart. Alla i kassen. Mm. Ali Halawi. Yes. Sen tror jag att eller tror det är väl Isak Nordberg som var med i fjol och fick speltid. Kapten i år. Kapten i år. Det är en sån spelare som har varit med och känt på, som förhoppningsvis kan släppa lite på knutarna för både sig själv och för de andra killarna och få med folk på en härlig känsla. Har start alla utom en urlagsmatch i år, så för sig bra det. Kan peta ihop med Dovdik. Skillnaden i år där. Ja, yngst och äldst. Elva. Mer då? Vad vi, har du mer så att du vill lyfta fram, Niklas, som du tycker är... Det skulle bli kul att se hur Stenmark mäter sig nu sen SM-äventyret med Värmlandslaget. Och vad han kan bidra med offensivt framförallt då. Hårt jobbande, absolut. Och går bra i bräschen med fysiska spel och sådär. Men framförallt vill man ju se de offensiva kvaliteterna. Sen får vi se, femman runt honom där, de var lite småskador och sjukdomar och sådär framförallt nu sista veckorna. Så vi får väl se vem som kliver fram, det beror nog på vilka som får spela och hur det ser ut med flyt och timing och sådär. För sen finns det ju en ganska jämn trupp bakom egentligen. Inte den här supertydliga spetsen som man haft vissa tidigare årgångar kanske, men bredden och den här viljan att offra sig och riva och slita finns. Mm. Så det är nog mycket tillfälligheter vem som kliver fram och liksom bidrar den här avgörande rollen offensivt. Absolut. Nej, jag tror att det är som att ska vi ge en chans att liksom skräll mot favoritlagarna, så måste vi ju bra laginsatser. Mm. Så är det. Du har varit med som på några så här regionsutspel liksom. Vad är det som är speciellt med det liksom, när det blir många tajta matcher på kort tid så här, liksom. Det är jag har fått offra den här frågan förut. Ja, men då får du svar igen. Nej, det var provspel. Vet inte. Match är match. Ja, men slit så är det. Jag så mycket tänker du. Visst, det är väl klart att det blir ju häftigt med ett SM-spel i division 3 match i Värmland. Så är det ju, men när du väl spelar så tänker du inte på det. Pontsson tjuvrusar lika mycket oavsett vem man möter i vilket sammanhang. Exakt. Döder ändå. Nej, men det finns... Det är ju mer taggad absolut när du läser man själva i matchen så spelar det ingen roll. Sen är det alltid kul om ett ny lag och nytt motstånd. Det blir ju en faktor som... Och det är sådana matcher du kommer ihåg. Mm. Det kanske man inte gör med oss med mina borta. Alltid. Eller så gör man det. När någon i publiken ställer sig på vrålar när Åsmyra gör 1-16, sista målet vinner. Jag måste ändå säga att Åsmyra ligger i öppna trea i division 4 östra. Mäktigt. Mäktigt. Notoriskt sämst i svämman i många år. Nej, men det ska bli kul att gå ner. För att så blir en... Inte till Åsmyra alltså, utan till... Nej, men det blir en härlig upplevelse, en härlig och viktig erfarenhet. Och så har vi alla chanser att kunna... Vin. Vi har inget att förlora. Allt vinner. Och de har jävligt bra mat där nere. Brutalt bra. Vi har ju samma ställe i fjol. Det är så brutalt bra mat. Det är bäst kuppmaten jag äter, man säger så. Oh. Men är han fortfarande själv och jobbar där? Han som jobbar ensam i fjol. Han gjorde allt. Han lagade maten. Han serverade maten. Han satt i seket. Han stod i kiosken. Han välkomnade spelare och ledare till omklädningsrummen. Han städade läktare. Han tog in den här lagavgiften. Var det prästen där? Jag var ansvarig för bönerummet också. Det förmodligen. Säkert. Nej, men det var han var verkligen all over the place. Var han faktiskt. En av, nu vet jag inte vilken podcast som kör i
i närområdet där, men om de skulle ha en lista över eldsjälar, vilket vi inte har haft än. För vi behöver 30 000 i månaden för det där. jag tror faktiskt att han är anställd faktiskt. Han kommer först ut. Ja, då är ett svin. Han borde jobba gratis. Då föll allt. Nej, men jag tänkte väl göra kopplingen till att vi tänkte ha eldsjälstema, men vi har ju inte fått den hjälpen från allmänheten. Nej, det är ingen som hade... Det finns ingen eldsjäl. Nej, det är konklusionen. Finns ingen eldsjäl i världen. Eller så anser alla att de är eldsjäl och ingen vill skicka in. Det kan vara så, ja. Gillar inte konkurrensen. Nej, så kan det vara. För jag har ju fått Håkan Winsko höra sig till mig. Mm. Så tack för... Både liksom stöd eller de värmade orden och stöd han fick. Jag var så han har fått en massa andra också liksom. Och han kommer ju få kämpa vidare med sjukdomen och ha en period med behandlingen så framför sig. Så vi lyckas önska han allting med det liksom. Hoppas att gå vägen. Vad säger Marcus? Ska vi dra till med The Pontusson of the Week? The Pontusson of the Week. Jag vill ha en sån här fräsch jingel. Ja, exakt. Ja, nu duger det med jinglar alltså. Ja, jag känner att jag skulle behöva. Men då skulle jag vilja ha. Det tog 25 avsnitt. Ni vet ju vilken hos jag vill ha till det. Men Stefan som säger fine säger det med det fotot för killar. Eftersom du är lycklig som fick en sponsor till dig, var så kan du ta fix en sponsor som kan bidra med en låt som inte är kopplad skyddat. Som inte är kopplad. Ja, jag har ju min nya sponsor direkt. Jag kommer bild sen. Även fast killen motvilligt inte vill lägga upp. För han tycker inte om att jag får... Fonton, när du kan... Ja, han när du tycker kan... inte om att jag får för mycket uppmärksamhet i Fonton. Fonton, när du han kan greja fram, logg in till Twitterkontot så kan du lägga ut bilden. Och fan ta dig om du går in och ändrar den här lösenorden. För då blir jag vansinnig. Det värsta är att jag inte är för lösenord. Ja, så jag kan inte logga ut mig själv. Jag ska vara glad för dig. Vad är veckans Pontusson? Veckans Pontusson är... Oj, det kom ett sms. Som brev på posten. Böter. Som brev på posten. Veckans Pontusson är... Var inte smset där då? Var inte smset, men jag har lite... Nej, vad fan. För övrigt kommer jag säga att direkt att det blir ingen veckans Charlie Tannis då. För att han har sömn. Det var det smset var jag nyss. Oj, somna. Punkt. Så det blir ingen veckans Charlie Tannis. Nej. Det bröt du också ihop nu i sorg eller? Killer. Yeah! Har du lyssnat aggressiv för? Citat Rickard Björn. Jag har fan ingen veckans. Jag har varit för... Jag blir så depp. Och Niklas tar sig för ansiktet och tänker hur kan han inte... Du har en sak att göra. Jag har en sak att göra. Men jag har varit så depp. Jo! Vet ni vad jag har? Jag säger till dig som jag hade lust att skrika till Elias när Slugge gjorde sitt mål i lördags. Du har en jävla uppgift idag. Ja, jag vet, men det har varit så mycket för mig. Ja, men alltså det har varit så mycket. Du satt i 2,5 timmar hos mig och kollade game tape förut. Du kan inte ens komma på brorens nyvalde cupkval igår. Ja, men jag var mått så dåligt. Så jag var trött och... Ja, oh, usch. Ja, men... Nej, men vi kör. Han tittar så omkring i rummet. Varför? Han funderar på varför faxen. Varför har du inte faxen? Varför finns en telefon i faxen för? Det är en gammal modell av en fax. Som Jerry Seinfeld har sagt, what's the deal with that? Nej, jag vet inte. Jag har ingen. Jag skiter i det. Jag lägger ner veckans sponsor. Det är fan. Men ska inte Walter vara veckans sponsor då? Ja, Walter får vara. För övrigt, Walter som i stort sett inte tog upp med jag var, det ska jag inte säga. Men som verkligen kämpade att jag skulle få speltid i början. Och sa jag till Thomas många gånger när han skulle gå ner på folk han tyckte att jag skulle spela. Så jag får tacka honom gubben för. Tack Walter, du är veckans sponsor. Efter telefonfaxen. Andrahandsvalet. Ja, jag måste bli bättre på att komma ihåg att jag ska göra det här. Men gör som jag gör med allt. Ställ in alarm på telefon till allt. Gör alarm på allting. Men det är så, jag blir så nervös när det börjar pip i fickan. Jag är inte med på det. Det är det värsta jag vet. Vad är det, kille? Det är fel på det. Härligt. Kom man vittigt, du då. Har du någon list? Men vänt nu. Skatcher Scorpions. Nej, Skutcher. Jaha.
Tänkte. Niklas kollar på en av våra vimplar här inne nu under vad som händer. Ja, det fanns en gammal klubb från Skatche. Ja. Nej, men det var ju trevlig ganska sponsor, Tony Walter och en fax. Ja. Har du någon lista? Jag säger så här att jag har ingen lista. Du har ett jobb. Nej, det har ett jag jobb. Inte. Jag fick inget körschema innan. Du har ett jobb, du har inte ens skrivit upp ett körschema. Jag tänkte att du är fix sponsor så du måste ha 10 över. Det fixar jag. Åh, det är för dåligt. Jo, öjda, förresten. Vi kan sponsra min ny coachmapp. Jag har glömt bort. Har ni sett det allihop? Just det, nu har alla nya coachmappar utom jag. Just det. Jag Chille köpte till sig själv och Viktor. Ja, det är min kollega. Men ja, min jag köper det. Jag mäktig det. Alltså. Stor, bra tavlor, ritblock, magneter på. Sponsrad av Charlie Tennis. Okej. Okay. Så, eller vad har vi tillägg det? Charlie Tennis är ingen officiell sponsor. Eller till Hibs för den delen. Hej, Tennis, vill du ha en sargbit eller? Finns någon kvar? Ja, det skulle man vilja ha. Så. Hör av dig för kostnadsförslag. Nej, men en... Offert, 8000 så får du en i Tillberg också. Jag vill ha att Johan Rosén börjar sponsra mig. Med snus. Jag vet inte om du skulle stå Star Coach Rose på sargen. Vad är det, kille? Vad kommer du att? Nej, men på. Ska vi... Nej, men jag tänkte... Om vi pratar... Vi pratade lite spelartyper sist, så gjorde du inte det? Ja. Så jag funderar på om vi skulle spinna vidare på Erik Westlunds spåret och köra matchvinnare. Ja. Mr. Clutch. Inte som säger inte i... sånt. Clutch play. Som säger det i Frankrike. Det är ju... Och då pratar jag inte så här game-winning goal-spelare när man vinner med 8-3 i liksom Berbatov-stil. Utan nu pratar vi Erik Westlunds spelartyper. Du menar typ Justin Williams som aldrig förlorade en game 7 i en NHL-spelare? Ja. Exakt så menar jag. Ja, och det, du vill absolut inte bara säga det som att bara för att liksom visa att du är väldigt duktig på honom. NHL. Fan vad är det liksom? Nej. Nej men Pontsson, eller Niklas då? Vem är en bra som spelar nu? Erik Östlund. Ja, jo. Har du mer? Erik Westlund Trophy goes to... Ja, men jag säger... Har du för kandidater? Ja, så kan vi plocka fram en vinnare sen. Nej, men jag står också lika tråkigt bara att säga Adam Colling. Jag vet, det var det Carl Stake Up. Så var det han som avgjorde många av de tight matcherna som de vann med uddamålen sen. Eller som de vann med uddamålen som han klev fram då liksom. Och, nej, jag säger Adam Colling. Alltså, skulle man sätta ut... Så Kasta sätta ut... Alltså, skulle man säga... Adam Colling är nominated to Erik Westlund Trophy alltså. Ihop med Erik Westlund. Jo. Nej. Charlie Chaplin kom en gång trea i en Charlie Chaplin lookalike-tävling. Han var inte Elvis också som kom trea i en Elvis-tävling. Det är mycket möjligt. Det är en myt. Kör du först? Daniel Björn. Ja. Ja. Ja, det är sant. Sen har han faktiskt... Sen dock det Marsha. Han har gjort väldigt mycket mål. Det Marsha vi har förlorat. Här är det inte så. Ja, fast vi tillbärga extra poängen vi får med oss där. Ja, det är klart. Det gör han ju ut på sist. Ja, det stämmer. Finns andra exempel också. Ja, det stämmer. Jag säger Skovlund i Arvika. Alltså, det måste ju vara målat också. Liksom. Nej, han kan inte mål. Nej, men alltså, det är men bra. Alltså, när det gäller så mest, då är Skovlund bra. Liksom. Han fann de gånger jag har sett dem. Och det är inte bara sätten när vi är mot dem. Så jag skulle säga Kenny Skog. Om vi ska hålla oss inom värmländsk. För det är väl det vi är nästan. Mm. Albin Englund. Ja. Klassisk avgörare. Mm. Gör alltid mål i viktiga matcher i stort sett. Ja. I avgörande lägen så avgör man. Eller vad han sa någon gång. Vet inte han sa någon gång. Ja, det var Jonas som sa det. Okej. Och så spann vi vidare på det. Ja. Outsider på helt annan nivå. Ja. Stefan Zetelius Karlskoga. Okej. Okay. Jag har inte en aning om det. Nej, han har inte spelat ettan nu på några. Han läste det väl... inte var min ålders. Nej, jag är född 87. Men det var som när vi var uppe med Karlskoga ettan till exempel. Gjorde ruskigt mycket viktiga poäng där. Och sköt kvar Karlskoga med ett sent mål mot Torshälla. Okej. Okay. Om jag inte minns helt fel. Till exempel. Vad har du inte? Och hypsrelaterad, jag har klart, men Simon Björk. Och en fallenhet till och ju mål i slutet på avgörande matchen. Han har alltid haft den talangen. Stå på rätt ställe då. Mm.
De tar ju väldigt tråkiga kandidater för att det är liksom så här, ja. Det blir hips, det blir man vill men det, ja. Men det är ju igen, det är ju sant det. Ja. Dan Göransson. Ja, han är det för Nordmarken. Reidarspets. Ja. Om vi pratar Karlskoga så ja. Sköt ju Reidarspets kvar Karlskoga i sin fjol kan man säga. Att alltså, inte har hängt upp hans ströj i Karlberghallen. Ja, men som de har hyllat honom. Ja. Liksom i alla sammanhang. Men det kan ju värt att hänga på i Karlberghallen. Han kan väl taka då sig in i den. Kunde byta ut den där stora gröna gardinerna mot en stor Reidarspets-ströja annars. Nej, men fan, det var inte bärslista. Men... Jag vet fan vad det är. Men alltså det är det som är lite grann att man skulle väl ha mer så här annan typ, alltså jag tror att det kan bli så här om man kan sitta med dåliga, men vilka som kliver fram när det kommer kvalmatchar liksom. Mm. Att du får liksom de här som verkligen, när det verkligen gäller, för det vi förknippar Västlund är att han skjuter kvar i division 1 och han skjuter Mora till SSR. Det var verkligen, vem är som kliver fram när det verkligen är spetsigt liksom, spetsigt läge. För nu blir det som att vi ska sitta och, vem kan avgöra en match? Absolut, det kan ju... Många. Ja, och de jag nämnt är ju bra på avgöra matcher, men att när det verkligen gäller liksom. Och de matcherna finns ju inte riktigt på, så visst har vi den sista omgången kanske, men att det är inte oftast så många lag i sådana lägen, för att de flesta lagarna har inte mycket spel för det. Alltså en galant. Ja, och sen exakt. Så är det inte så mycket... Ja, exakt. Det är inte speciellt mycket... Totalt osynlig liksom. Historiskt sett så har det inte varit så mycket slutspelstyp på innebandyn heller. Nej. Det är inte som i hockeyn där det är mycket kvar. Nej. Sen så har de mycket... Ja, men de här 7-matcherserierna, innebandyn har infört de serierna ganska sent. Och vi har även fått de här playoffen nu ganska sent. Så det har inte varit så många tillfällen att visa upp sig. Nej. I det forumet. Nej, och sen och speciellt tanke på att den tiden vi ändå växte upp innebandy, så har jag inte Karlstad varit i högsta. Nej. Annars skulle vi sitta på skulle det här varit en podd för 10 år sedan. Ja, men då har vi kunnat jämföra med hela 90-talet. Det är liksom Sjösta MV. Ja. Det är ju en sån här slutspelsmatch. Nu får ju all nere i Karlstad rätt. Men sen men Sjösta MV möts i en semi. Och då har de, som det alltid ska vara, riktigt sadden. Mm. De spelar tills det är mål. Mm. Och jag minns att jag har fått hört så ska ju typ Joakim Holmén avgöra för Sjöstas del typ i övertidsperiod 3 eller slutet av period 2 med Rosas slåsket då. Det är som att det är liksom man, det är sånt som skapar liksom de här verkligen sådana spelare liksom. Vad säger annars Mr. Clutch för Hibs U av Rek. Tre matcher har han gjort mål i. Alla matcher har ju mäktigt. Pratar vi år eller pratar vi? Nu pratar vi. Eller pratar vi 2010-tal? Nej, vi pratar i år. Eller 2000-tal överhuvudtaget. Nej, han har faktiskt gjort mål mot Dottervik, Kristinehamn och Sunne. Nämnde vi det att han har också slagit rekord? Ja, han är mest matchhits urlag genom tiderna. Än mer än Emil Persson va? Ja. Så det kommer ju att slå rekord ganska ofta. Ja, och David lovade på utträningen sist han var med att han skulle spela att han var 90 för att inte Emil skulle få det rekordet. Ja, så är det. Ja, nej men det här var ju avsnitt 29 som bärs Hibs av Erik Toivonen som kan göra allt utan att skjut. Den som var 29 innan han var Patrik Råne som kunde bara skjut. Men den mest klassiska 29 enligt mig är ju Per Pos Ovesson. Mm. En klassisk industriback som när han slut så gick materialbudgeten ner med typ mycket tusen. Alltså han liksom, han har så mycket knäskydd och grejer som har varit tejp så mycket. Så att det minst tejp kostar när man lägger 1000 per säsong. För jag vet, hans son drog in 3000 när han gjorde såhär Nordea-mål. Vid man skjuter på en halva plan. Bara vilka björn säger till Pos. Fan, han är bättre än vad du är på att skjuta. Så Pos. En klassisk 29 hips. Numera är han ju typ en sån här förman på hemgården. Så han basar över Björk och Björd och Hallström. Ja, stämmer det. Han är väl i fabriken där. Mm. Nej, då vill jag stänga den här podden med att fråga Marcus Pontusson. Vad ser du mest fram emot med helgens match mot Lockerud Mariestad? Vad jag ser mest fram emot? Mm. Det är ju att få se någon ligga och grin i ett hörn. Spark i bena. Och riktigt liksom så här stor skjut efter en match. Vad fan skulle jag få nu jävla domare? Det var ju magiskt. Eller hur? Och sen ska du och jag åka hem och sova över hos den här personen. Ja, just det.
klassiskt. Klassiskt att ge en jävla trycker och han bara, du får fan inte så. Vi håller den bilden på näthinnan, grabbar. Och så stänger vi butiken. Det var allt från avsnitt 29 med Hipspodden. Ni hörde mig, Johan. Dregel. Och Niklas. Ha det gött.